äntligen kom den här filmen. Våld, droger och sex. Yes, vilken dröm. Yes. Benjamin och jag hade fixat biljetter till premiären. Bästa platsen. Vi var totalt koncentrerade. Men redan innan filmen hade börjat började en finning och fet liten produkt som satt bredvid oss att kommentera. Oj, oj, oj. Nu är det bråda tider för maskinisten där uppe. Oj, oj, oj. Nu laddar han för fullt. Oj, oj, oj. Bråda tider. Vi brydde oss inte om honom. De släckte ner och drog isär draperierna. Nu kör en salongstimmel, sa tjocksen. Och där går ridån isär. Snyggt, bra. Oj, oj, oj. Då han missat trean på startliden. Ja, ja. Där ser man, det är widescreen i alla fall. 1-2-35, det är skönt. Vi bad honom att hålla käften. Då gjorde han det, ett tag. Illa. Mixtativkänning i bildöverkant. Vilken tabbe. Vi försökte att ignorera honom. Klafffel. Gud vad pinsamt. Fortsatte lille fete. Innan hade bruden läppglans och läppstift och nu har hon bara läppstift. Vi blev vansinniga. Ser du inte att bruden är naken? Skrek vi allt vi orkade. Skit i läppstift och kolla in lökan istället, din jävla cineastjävel. Det blev tyst i salongen. Skönt. En par vaktmästare kom för att slänga ut den lilla grisen, men de slöp med oss alla tre. Grisen och Benjamin och jag får släppa ut oss på bakgården. Nu får det vara nog med era ligistfasoner, era Hells Angels, skrek den argaste vaktmästaren. Sen slängde de ner oss i ett gammalt oljetråg. Hon slet sönder en dunkudde och hällde fjädrarna över oss. Jag och Benjamin var skitförbannade. Men grisen var överförtjust. En mycket vanlig effekt, sa isterklumpen och låg förtjust. Särskilt i äldre så kallade västernfilmer, men även inom seriekulturen i tidningar som Lucky Luke till exempel. Vilka är ni? Undrade en liten skitunge och sprang fram till Benjamin. Hells Angels! Skrek Benjamin. Wow! Dålade en överlycklig ungen. Och fick rycka en fjäder. Som minne.